innan vi ska göra det så måste vi ju, den här låten är tillägnad Erik, vår basist. Det är hans önskelåt, den heter For You. Men en stor applåd för Erik som står där borta. I kepsen. Han har drömt om att se Dark Continent så mycket så att han lät bli att spela idag. Han vill hellre titta på oss. Jag förstår honom alltså. For You.